Nu ska vi byta ämne abrupt. Nu ska vi fira en 80-åring och nästan 60, nästan säger vi. Och nästan 65 av dem har varit en starkt lysande stjärna. En av våra starkaste faktiskt är det svenska folkhemmet. Och i torsdag så kunde vi se den första delen i dokumentärserien Leva livet om Barbro Lill-Babs Svensson. Om hennes fantastiska och spännande liv. Så här slog hon själv an tonen. Jag är inte gammal. Men du kan gälla fan på att jag har levt jävligt länge. Och det tänker jag fortsätta med. Försök att hindra mig. Och nu ska jag gå ner och leva livet så jag tar något. Flytta på dig! Härligt. Barbro, du är en... Förlåt. Får man säga krutkärring? Ja, det, men jag behöver inte svära. Nej, så. Men det, du det är var, förlåten ja, för nästan allt. Ja, men här var det mamma, för mamma sa alltid så där. Jaha. Fan, jag är inte gammal, men jag har levt jävligt länge. Varmt välkommen hit, Barbro och dotter Monica. Mm. Tack. Glad att ha er här båda två. Ja, och Barbro... Monica har vi inte sett så mycket av genom åren. Det är ju två andra döttrar som har synts mer egentligen. Mm, det är det. Ja. Är det självvalt? Det är självvalt. Mm. Jag har väl hittat min egen väg. Och, ja, på vad jag ville göra och sådana saker. Och då har jag valt att inte gå mammas väg. Mm. Utan däremot har jag väl alltid jobbat med och för människor på ett eller annat sätt. Mm. Så det är väl den likheten som är att vi... i mån om människor. Ja, och sen är ju du både Malin och Kristin som min trygghet, för då har jag alltid funnits där. Det är nästan hon som är mamma, vet du. Ja, ibland. Det är lite ordning på henne. Ja. Mm. Men alltså, Lill-Babs, eller Barbro, alltså du är ju en av våra mest offentliga människor på något sätt. Och så har du ju varit i massor av decennier. Mm-hmm. När du blickar tillbaks på det är ju en jättestor fråga det här, men liksom det är ju... Har du någon gång ibland önskat att det inte var så offentligt? Nej. Ja, men det kan ju vara om jag är ute på äter med mina barn till exempel och så kommer fram ett fyllo och ska skriva då kan man ju tycka att det är tråkigt att vara. Mm. Men jag har ju blivit så bortskämd va, så att det vore dåligt om jag... Nej, jag har haft det underbart. Mm. Har du någon gång önskat att mamma inte var så offentlig? Nej, jag tror inte det. För att, men å andra sidan så vet jag ju inget annat. Nej. Men du var ju lite skönt. Kommer du ihåg i Sollentuna en gång? Jag jobbade väldigt mycket i Tyskland. Och så skulle jag åka till Tyskland och så står... Hon gråter någonting så vansinnigt. Och jag får så dåligt samvete. Jag säger, men snälla Monica, mamma, jag måste jobba. Jag måste tjäna pengar. Du får inte få sådär läsa. Ja, men mamma, det är inte därför. Det är bara för att jag älskar dig och längtar efter dig. Vore det bättre att jag stod här och säger, hej, åk då! Men jobbet och offentligheten gjorde ju att det började på ett annorlunda sätt för er. Med att du bodde hos mormor och hos moster. Ja, jag bodde hos mormors moster i Sandvika. Mm. Men därifrån har jag ju bara fina minnen. Men jag hade ju Lida och Ivan som min mamma och pappa där. Och mina syskon då, Anneli, Leif och Kurt. Så att det blev ju en familj för mig. Mm. Och där hade jag det fantastiskt bra. Sen kom ju mamma Barbro, som jag kallade henne då ibland. Men det är klart, eftersom mina syskon i Sandviken kallade Lida och Ivan för mamma och pappa. Ja. Så gjorde jag också det. Ja. För du var ju 16 när du blev gravid med Monica. Och då var du redan då hårt arbetande i showbusiness. Mm. Ja. Men det blev ju så. Jag var ju också äldsta fem syskon. Va? Mm. Så att det blev helt naturligt att titta där i de hela... Men, och där var ju du tuff också för din tid. Att hur du och med hjälp av din mamma sa, jag ska inte skämmas över den dottern jag har i min mage. Nej. Det gick, alltså, just det här när jag gick ut på Järvse första gången och mamma och pappa tog med varsin arm och sa, sträck på dig! Visa att du är stolt över ditt barn. Mm. Jag vet att en gång så fick du frågan om du kunde säga vad det är det bästa du har gjort. Och svaret då, ungefär sådär, att den dagen jag bestämde mig för att ingen ska få trampa på mig. Mm. Och den insikten kom du fram till ganska tidigt. Ja, och hur kommer det sig? Nej, men, jag tror att de flesta människor kanske upplever det där, att bli trampad på. Att bli ledsen, att inte
vara till lag så att inte någon tycker om en eller att någon gör illa en. Mm. Själsligt. Och till slut så kommer man då med hjälp av andra, va? Av familjen. Och Karin Falk har ju varit, som ni känner till, hon har ju varit min mentor. Och jag har haft så många fina sådana och det gjorde att jag... Och så fick jag en låt som stämde så bra på det här. Mm. Att ingen får trampa på mig. Och den kan jag ta till ibland. Som ditt anthem nästan. Jag säger, mm. Ja. Men har mamma varit bra på att, liksom, att det har spilt över på er barn också? Det här med att man ska liksom vara stolt över sig själv och ingen ska... Liksom, säga något och trycka ner henne. Nej, men det tycker jag. Då har vi väl liksom både mamma och mormor. Mm. Liksom har ju... Min mamma är ju ryggraden. Ja. Hon har ju alltid varit navet. Ja. Mm. Och hon har ju liksom alltid stöttat oss att bli starka. Hon har ju lärt oss det. Och det tror jag vi är. Ja, men det är allting går utom nyfödda barn. Jag älskar det citatet. Ja, men jag med. Och jag tjatar om det, men det är så sant. För att om du tänker tillbaka på allt... som har gjort illa dig eller som är sådant. Du har ju kommit över det. Det går. Du fixar det. Mm. Så ge dig inte. Mm. Ja, men du är ju på något sätt liksom, de här MeToo-tiderna som är liksom otroligt nyttigt på många sätt och vis och nödvändigt och en samhälls liksom, omvälvning. Och det känns ju som att du har haft med dig mycket av det där från början i många år. Mm. Du har varit liksom en liten mini i MeToo-enhet kanske. Ja, och det är ju fantastiskt att vi ställer upp och stödjer alla som har råkat ut för allt det här. Va? Mm. Men någonstans så saknar jag liksom att... För jag har aldrig upplevt det. Och så att någon gång kan vi väl också nämna alla trevliga män som finns i vår tillvaro. Helt för det är ju så hemskt många som är hur fantastiska män som helst. Mm. Så vi får inte glömma dem heller. Nej, absolut inte. Nej. Du sa här i början, jag fyller nästan 80. Inte riktigt där än. Men... karriären har ju följt er båda åt under hela livet. Och den här andra delen som kommer nu på torsdag så får du frågan om när du tycker att det är dags för mamma att kliva av stenen. Mm. Ska vi lyssna på hur det låter? Ja. Vad säger du då? Alla goda ting är tre. Ja, för många, många år sedan så sa hon till mig och Malin och Kristin att den dagen när jag inte beter mig korrekt på scenen, ta på mig kanske korta klänningar eller du vet hur jag är för gammal, då måste ni ta mig därifrån. Kommer du ihåg det? Ja, alltså jag tänkte bara tanken att se mig komma i liten hatt och röda kinder och läppstift målat utanför och kort kjol och ska absolut in på Skansen göra allt som på Skansen och sen lås in mig. Ja, så då vet ni vad som har hänt. Då vet du vad som har hänt. Då finns ett samtal. Precis. Ja, men det är bra att veta det. Så att, ja, då kan vi bara ringa er om vi skulle se det någon gång. Ring då och tala om att... Men det vi har sett, nu har vi sett del 1 och del 2. Är det en bra bild av mamma vi får se? Jag tycker det. Ja. Jag tycker att nu har jag bara sett del 1, men jag tycker den var väldigt bra. Och det som är roligt, som jag ser det, det är så mycket som jag aldrig har sett. Mm. Som då hon som har gjort det här har liksom hittat. Ja. Och var har hon hittat allt det? Kajsa Ståhl som har gjort den är fantastisk. Mm. Så att, ja, men vi ser fram emot del 2 idag då, Maria, eller hur? Torsdag tror jag det är. Torsdag, förlåt. Förlåt, jag vill så gärna se den så att jag tror det är torsdag redan idag. Det var ett nöje att få hit er båda två. Mm. Vi tillönskar er en god jul och ett gott nytt år, säger vi redan. Ja, men samma är det igen i år, eller? Vi är hela högen. Barn och barnbarn och barnbarn. Nej, inte barnbarnsbarn. Nej, Lina är inte hemma. Hon är i Wales. Ja. Ja, men rätt många i alla fall. Ja, och det ska bli härligt och det snöjar. Ja, sköt om er nu. Vi såg en bild från tidigare i morse. Jättefint. Vi tackar er. Tack tillsammans. Vi tackar er för att ni tittade och jag tackar dig för att jag fick hänga med dig idag. Detsamma. Jättekul att sitta här. Nu får du lite ledigt en stund. Det får jag och du kör med Peter imorgon. Sköt om er. Hej då. Tack för det. Hej då. Hej då.